mellan Vegard Ulvang, Norge och Gunde Svan, Sverige. Gunde Svan kom till start idag nervös över vallan. Skulle han välja klister eller inte? För det var vanskligt med 2 minusgrader. För Norges Vegard Ulvang kunde en bra placering idag betyda seger i världskuppen. Den första för Norge sedan 1979 och bråsdagar. Men trots att Gunde var laddad vid start så var det inte svenskarnas dag idag. Gunde låg 20 sekunder efter ledande Smirnoff redan efter 3 kilometer. Och vid 15 kilometer så behöll Smirnoff ledningen knappt 3 sekunder före Norges Terje Langli. Det är Smirnoff som vänder här. Langli, han var en outsider idag, men han gick ut hårt redan från början och var med i toppen. Och på tredje plats vid 15 kilometers kontrollen så fanns Vegard Ulvang som åkte bekvämt, men han tappade ordentligt mellan 15 och 20 kilometer mot ledande Smirnoff och Langli. Tremilsloppet blev därför en uppgörelse mellan Smirnoff och Norges Langli. Langli här med 73 på bröstet som kastar sig över mållinjen. Han vann med 35 sekunder till godo före Vladimir Smirnoff och på tredje plats Finlands Harri Kirvesniemi. På fjärde plats kommer världscupsegraren Vegard Ulvang som var väldigt nöjd efter segern. Nej, det betyder väldigt mycket. Jag ser på det som den största prestationen kan göra i langren, för det visar dem som har gått fortast genom en hel säsong och mästrat alla olika förhåll från plus 20 till minus 20. Hur ser du på att svenskarna har haft en total genomklappning idag under Svan i mitten av tävlingsfältet? Nej, det är väl ganska naturligt. Det är många som vill få en reaktion av ett väldigt hårt konkurrensprogram de sista 14 lagarna nu, så det är ganska naturligt att det vill gå lite upp och ner nu, ja. Var det svårvallat mycket? Ja, tydligt. Vad är det som gör att svenskarna har problem med att valla? Det gick ju dåligt för tjejerna också. Ja, men i Trondheim gick det ju bra valla, så det... Det är olika. Ibland lyckas man, ibland misslyckas man lite. Vad tycker du om den här säsongen där du har åkt ofta på konstsnö och det var väldigt svårt? Ja, det har ju varit konstigt så att säga. Det har inte varit några normala förhållanden direkt. Vi gratulerar Jan Ottosson. Drar du några erfarenheter av en sån här säsong? Kan man lära sig någonting, tycker du? Nej. Hoppas jag inte. Man behöver göra för att hoppas på att inte det blir så ofta. Ester-svensk blev Christer Majbäck på en 20:e plats. Gunde Svan kom på en 50:e plats 7 minuter efter segrande Langli. Och tävlingarna har fortsatt idag och avslutas imorgon. Nu över till annan sport. Tennis. Indian Wells i USA är platsen. Det här är kvartsfinaler för herr. Säsongen i världscupen. Hur skulle det gå idag för våra igår totalt vilseballade stjärnor? När ett svenskt stafettlag står på startlinjen, ja, då räknas bara en enda sak, en seger. 6 raka i världscupen, en förkrossande segersvit i skidspelen under 80-talet, det ställer krav. Men i Örnsköldsvik idag så var det tämligen nervöst. Gunde Svan, han ställde inte upp efter genomklappningen på 3 milen igår då han kom på en 50:e plats. Jan Ottosson gick ut för Sverige på första sträckan. Ottosson hade det tungt i spåret. Redan efter 2 kilometer så ledde Norge tätt följd av Sverige. Det är Ottosson här i vitt som försöker få häng på norrmannen men misslyckas. Och vid första växlingen så leder Norges första lag. Följt av Norges andra lag. Följt av trean Tjeckoslovakien. Och sen Finland. Och Ottosson då? Ja, han kommer 22 sekunder efter ledande Norge. Christer Majbäck kan få vänta länge. Här växlar de två. Och paniken, den sprider sig i svensk läger. Hela andra sträckan så behåller sen Norge ledningen, men Majbäck han knappar in. Både på Finland som åkte upp på en andra plats och på ledande Norge. Det här är bilder strax före andra växlingen. Och vid växlingen så skiljer det sen 12 sekunder till norrmännen. Majbäck kan ha tagit hela 10 sekunder trots att han misslyckades med skidvalet. Majbäck trea, tätt följd av Sovjet och Västtyskland. Klart bättre än igår, men inte hade...
chans mot de där, mot Smirre och Kirves ut, för det hade vi inte. Det var lite sämre glid där. Ja, det var det. Ingenting. Det är bara så. Jag vet inte vad det beror på. Klarar vi det här nu då? Två sträckor kvar. Ja, det är ju 12 sekunder. Det är ju. Nu är det skate också. Det är ingen festvalla, så det går nog bra. Och visst blir Majbäck sandspådd. Titta här. Fjärde och sista växlingen. Sveriges trea Henrik Forsberg har åkt in de 12 sekunderna som fattades. Och i kapp, norrmannen, en fenomenal insats. Och med Tony Mogren på fjärde sträckan så är saken sen klar. Stafetträven Mogren, han åker snabbt upp Terje Langli och förbi. Norrmannen, han har helt enkelt ingen chans och han slocknar helt. Mogren blir suverän vinnare 24 sekunder före norrmannen i mål. Och den totala segrartiden för svenskarna blev 1.52.24. Norge tvåa och Tjeckoslovakien på en tredje plats. Janne Ottosson, Christer Majbäck, Henrik Forsberg och Torgny Mogren räddade Sveriges ära i dessa skidspel. Men totalt var det ändå en av de sämsta svenska skidspelen resultatmässigt sett, både för herrarna och damerna. Stafettsegern idag till trots. Ja, damstafetten var...